I dagens avsnitt av I Just Want To Be Cool Gaming ska jag, Emil och Viktor ta oss igenom extrema svårigheter i Humans Fall Flat. Vi tar oss. Let's get this party started. Okej, men det här är då alltså ett pusselspel som bara 1% av världens befolkning kan klara. Och vi är redan framme i vårt första pussel. Hur ska vi lösa det här? Vad är målet ens? Vi ska ta oss vidare. Ja, vi måste på något sätt ta oss upp där, ska vi gissa på. Vid ja, tåget. Dumpstern. Ja, vi kanske kan flytta den, komma upp på tåget. Okej. Man kan använda båda, då... Ja, precis. Då, men... Vem har tagit tag i mig nu? Jag. Vart är vi på väg nu? Vart är vi på nej, väg? Nej! Men vad? Vad gör ni? Nu har jag tagit över gameplay-kameran. Du kan okay. ju uppenbarligen inte bete dig. Nu har så jag ställt vi... den där. Nej, vänta, man kan gå igenom dörren här, för fan. Vänta. Va? Jaha, okej. Okay. Okej, okay, om vi drar undan den här och sen drar vi... Nej, släpp! Vem är det som håller i mig nu? Släpp mig! Det är Viktor. Vem? Det är inte jag i alla fall. Nej, vänta, nej. Jag har löst det här. Titta på mig nu. Hur gjorde du det där? Ja, det är fan pro human folk. Jag har använt mitt intellekt och jag har löst det här. Här är dörr ju. Ja, där är en dörr. Så jag tror att vi måste dra bak den här och sen dra bak den andra. Ja, då drar jag här sen då. Det där är också snyggt. Jag som drar, så jag är den som gör allt. Det var jag som kom på det där. Jag vill nej, bara jag säga kom det. På det. Okej, då drar jag bak den här. Jag vet inte om det är så vi ska göra. Åh, här finns en dörr. Det kommer jag på att man kan gå igenom. Men jag gick ju igenom den först. Ja, men det var jag som gav dig möjlighet att gå igenom det, kanske. Okej, Viktor, jag kommer dra undan den här röda grejen där och så kommer ni hoppa över så. Ni ska ställa er på den. Men Emil, du måste ju låt tittarna se pusslet innan du löser det. Du löser ju innan de ser det. Det för mig är inte att tittarna är kul. Det är att jag framstår som ett geni. Men du ska dö. Viktor, vi dödar honom. Nej, nej. Jag ska döda dig. Lägg av. Hata manliga personer. Nej, låt mig vara. Ställa mig. Vem är det som mig? Alla ska dö. Alla. Nej. Alla is going down with me. Jag kan dö med honom. Och du kommer med mig. Släpp mig, Emil. Nej, Viktor. Nej, Viktor! Ah! Han är på mig i verkligheten! Nej! Nej! Viktor, det är Mufasa. Du är Scar. Scar, min bror! Hjälp mig! Okej. Okay. Ah! Nej! Nej! Emil, fucking släpp, Emil. Jag kan lösa den här situationen. Du kan inte lösa det, Emil. Nu får du skärpa dig, Emil. Ja, för du sa skärpa dig. Sluta vara så mallig. Du kommer inte på saker. Jag drar nu, grabbar. Emil. Emil, nej! Nej! Nej, Emil! Grabbar. Jag vill inte vara den som är den. Jag vill bara säga, jag har kommit till nästa level. Släpp hit oss då. Jag har löst det. Jag klickade på en röd knapp här. Åh, jävlar! Parkour! Titta där, Emil. Du följer med mig här! Nej! Nej, nu kommer Joel. Joel, hjälp mig! Du ska dö! Joel, hjälp mig! Alltså, jag vill inte ha någonting med det där att göra. Vart ska vi? Leap of faith! Snyggt! Ska vi byta färg på gubbarna eller? Och jävlar, Joel polis! Jag är lagens man. Viktor är en hund och Emil är den neutrala pojken. Kom hit, Emil! Nej, ja, du är polis. Du kan ju styra upp det där själv, Joel. Emil! Woof, motherfucker! Nej! Woof, woof! Men polisen, du verkar inte ha någon... Vad gör du, polisen? Du attackerar i mig! Vad gör han? Håll stoppen! Han är galen! I lagens namn! Han är galen! I lagens namn! Jag tror att vi ska lägga den här lådan på knappen. Jag offrar mig, grabbar. Det går inte. Ja, men bra, då klickar jag och då går jag vidare då. Hej då. Joel, offrar du det här då? Emil. Nej. Det är i lagens namn. Vad har jag gjort, Joel? Vi måste till finkan med dig. Men vad har jag gjort? I lagens namn? Okej, okay, ta nästa låda. Okay. Jag vill ha lådan. Men lägg den på då. Lämmen! Viktor, för fan. Ni tackar mig inte, ni gav inga komplimanger. Vet du vad, jag kommer gå rogue. Jag kommer försöka hoppa runt här. Du går det, tror du? Åh, jäklar, det där kanske går ändå. Alltså, gick det? Åh, jäklar, det går ju. Gjorde och jag kommer också runt. Jag är också här. Där är Joel. Jo, kom igen, Emil! Okej. Okay. Hey. Speedrun! Ja, vi har hoppat över ett rum nu. Nu kommer jag hit, nu kan jag klicka på knappen. Här är en massa knappar. Jag klickar på knappen så åker ner här. Hur klickar jag på knappen rätt då? Nu. Är det du som klickar på en... Ja, Emil, sluta trycka på massa knapp. Men jag trycker. Det är Viktor som trycker på knapp. Ah, jag står bara här i bakgrunden. Ja. Är det dags för oss att hoppa igen där? Nästa bana. Nu ska jag speedrunna. Hej då, det är sin gång ni ser hunden. Jag klarar inte. Ja, ska man ska ta sig upp dit till det röda? Kommer jag ta mig hela vägen upp till röda på första försöket? I believe in you! Alltså, hur tar man sig upp för kanter? Man tar tag med våra händer, alltså drar man sig upp bara. Men, Viktor! Sorry, jag är en hund! Jag kan inte hjälpa att jag älskar min... Du är ju min herre. Ja, det är jag. Och jag säger sitt! Titta på mig. Sitt! Stanna! Ligg! Ja. Ligg. Så. Skäll på polismannen. Åh! Polishunden!
Du är polishund. Joel, varför försöker du bara, varför gör du det här, Joel? Men varför gjorde du så här, Joel? Nu kommer jag ramla ner. Vi måste börja om allting. Nej! Det tror man kan klättra upp här. Did I do good, my master? Hallå? Nej, får jag klappa min hund? Åh, vad skönt. Kria hunden. Nej, nu räcker det! I lagens namn! Shit, polisen är efter oss. Kolla! Det ser väldigt roligt ut när man klättrar. Vart är polisen? Jag är här och vi klättrar upp för berget. Alltså, har ni också hittat en uppgång, eller? Ja, vi håller på. Vi jobbar oss upp för Mount Everest här. Jag är vid den här röda grejen nu. Vart är polismästaren? Jag är här. Jag har fastnat. Ta tag! Viktor, hjälp mig! Jag vet inte hur jag ska hjälpa dig, hur ska jag hjälpa dig? Hjälp mig, Viktor! Hur? Ja! Bra! Hur? Alltså hittills tycker jag ändå att vi klarar det här väldigt bra. Vad gör du? Vad händer nu med mig? Det är fysik! Okay. Jag måste vara snabb här, annars kommer den välta. Nej, ja! Polismästaren, I'm so sorry. Nej, Emil! Hunden, I'm so sorry. Nej, jag är sorry, hunden. Men alltså, vad fan då? Varför? Vad fan? Var? Nej! Åh! Oh, nej, vi nej, nej! Nej! Emil, varför gjorde du det där? Va? Vi skulle ju klara banan. Aj, släpp mig! Oh, släpp mig! Ni måste tillbaka med den här nu. Ja, aj! Titta här borta, grabbar. Åh, ska ni dit? Nej. Ja, jag vet. Det finns ett rep där borta. Ja. Ser ni? Vi kan slunga oss till det kanske. Åh, oh, pro gamer. Oh my god. Aj, vad fan. Ja, det är I'm done for. Dags för mig. Att jag är den sjukaste någonsin. Good luck! Thank you, my dog. Ja, men jag måste fly från polisen. Polisen kommer. Här är Emil. Okej, och så släpp. Åh, nej! Det var jättedåligt ju. Jag vet inte om jag gör rätt nu. Den håller på att välta, känns det som. Jag tror att det är rätt, för då kan vi gå på andra sidan här. Ja. Välta upp den här, hoppa dit, så vi kan upp på den där grejerna där, och sen upp på den. Okej. Som vi, exakt, står så. Nu tror jag vi kan hoppa över här borta. Ja. Okej, Victor, du kör. Pro gamer. Pog. Pog. Pog! Pog! Åh, jävlar! Vi är på väg igen. Jajamän, vi fortsätter att resa. Oh my god. Kan vi dra... Ja, man kan ta loss brädorna, plankorna. Är det här så polisaktigt att göra? Du gör ju ett brott här nu. Ja, det är det faktiskt. Men vi har fått en husransakan, så det är lugnt. Jag vill gärna se de papperna. Jag har dem i hatten. Kan jag få se? Emil, ja. Kom med mig. Ja, visst, absolut. Kom med mig. Jag kan inte garantera din säkerhet längre. Så att om vi skulle... Om det skulle kunna bli så att det ligger 10 000 på mitt skrivbord... Idag, lite senare. Då kommer din säkerhet vara säkrad. Vad är du för polis, Joel? Har du hört talas om mutor, Emil? Har du hört talas om det? Viktor, du vet vad jag Vad är det som händer? Vad händer om vi drar i spaken? Ja, då rör sig den där grejen där nere. Det känns som att vi ska sönder väggen där, eller? Kan man? Ja, kolla, jag sönder väggen! På den här banan? Ja, men jag såg ni eller? Jäklar! Du sönder fönster! Ni sa det var omöjligt! Jag tror att vi ska in i den där kanske. Okay. Jag kan hoppa in i den nu. Ja, okej. Men jag styr den då. Man kan hoppa över där vi har haft sönder. Ha sönder det fönstret. Nu kör vi! Kommer det gå sönder nu tror du? Det borde jag. Ja! Hoppa! Ja! Jag är där nu! Vad händer där inne? Jag vet inte, det är en hemligt rum. Pog! Vart är du, Emil? Jag gick över muren. Du kom ändå över muren. Men Victor, nu får du faktiskt jobba upp här. Ja, jag är på väg tillbaka. Titta här, här kan man gå över. Här är man senare på banan. Senare, grabbar! Jäklar! Victor! Hej! Victor, kan du nå den där grävskopan och flytta på kulan till oss? Okay. För då skulle vi kunna ta oss över. Emil, de där 10 000 kronorna, hur blev det med dem egentligen? Emil? Du vet att jag inte har 10 000 kronor. Då kan jag inte garantera din säkerhet, tyvärr. Victor! Okay. Jag kan tyvärr inte garantera Emils säkerhet. Hör! Nej! Jag har den, Victor, jag har den! Okej, jag drar över dig. Jag har den! Emil, jag kunde ha garanterat din säkerhet. Nej, släpp. Ha! Jag har den med en hand! Jag drar Han har den med en hand! Jag drar tillbaka! Ja! Snyggt! Nice! Snyggt! Nice. Oj, här har vi ett gammalt nedlagt facilitet. De kunde inte bli garanterad en säkerhet här. Det här har gått sönder. Vad är det liksom du ska skydda mig från, Joel? Den enda faran som jag känner finns är ju du. Ja, jag kommer döda dig om inte du ger mig en muta, liksom. Jag är ganska ärlig. Jag tror man kan ha sönder den väggen vi var på. Vart är ni på väg? Jag vet inte vad ni går rätt. Vi är på taket nu. Det är en dumpster där. Man kanske ska använda den. Bam! Jag tror vi kan hoppa härifrån dit, kanske. Ner på taket? Jag ska testa. Ja, precis. Ja, kör. Jajamän! Snyggt!
Ja, jävlar! Ja, men kom igen! Hur går det för polismästaren? Om du tar tag i min hand så kan du dra upp mig. I'm so sorry. I guess you should have paid fan, me. Emil! Jag fixade det själv! Fan också. Men alltså, varför hjälpte du mig bara inte? För du har hotat mig hur mycket som helst. Tjenare! Jag älskar hur man så här går neråt luta. Nej, hoppa till ansiktet. Oh. Va? Vadå? Det är en spak på andra sidan nu du hoppar till. Nej! Okej, vänta, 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 vänta. Jag tror att jag kan lösa det. Do it! Gör då! Ja! Jäklar. Ja! Va? Nej! What the fuck? Ja, den är klar. Ja, ah, okej. Okay. Så! Tillsammans. Alla ömra. Oh! Together! Och så på knappen. Nu! Dörren är öppnad! Okej. Okay. Ja! Okej. Okay. Okej, okay, du ser knappen där. Vi ska ta lådan på andra sidan. Okej. Okay. Färda Emil, Viktor. Okej, okay, men vi måste fortfarande få över lådan. Så jag tror inte det är färdigfärdat. Så är du safe on board? Jag är safe on board. Pull me jag back. Jag känner att när jag släpper det här nu kom edödens, tyvärr. Nej, Joel. Nej! Nej! Joel, nej! Oh my god. Okej, okay, lådan är på plats. Färda oss, Viktor. Jag håller på att ramla ner, Viktor. Viktor! Färda oss! Jag ska. Vet du, jag hänger färdig så hårt jag kan. Ja, han färdar faktiskt så hårt han kan. Okej, okay, hur ska du ta dig över? Victor. Du kan nog hoppa över där, eller? Nej, fuck off. Viktor är död. Jag kommer tillbaka. Nu tar jag tag i min fot, Joel. Det går bra här. Måste man ta bort den här? Så här, Joel. Typ här. Jag kommer svinga mig förbi här. Nej. Oh my nej. God! Ja! Nej! Aj! Nej! Vad håller du på vem gjorde, med? Vem gjorde det där? Det var Viktor! Det var Viktor! Ja, oh, det var det verkligen inte. Ja, vad ska vi göra nu? Fattar varför de hade barkerat den där dörren. Jag tror att man kanske kan gå här på sidan också. Till ett sjukt oj. Hopp här. Tror du ni klarar det hoppet runt? Jag tror. Kom igen! Kom igen, Emil. Nej! Jag tror att jag kommer dö nu. Det här är stunden jag dör. Nej, Emil! Ska man ha sönder den med sten, eller? I guess. Kanske. Yeah. Nej. Gör då! Ni fixar det. Vi är igenom! No. Och tåget ska åka in i väggen här. Här är en obstacle som håller fast tåget. Jag tar bort den. Nej. Kom igen, polismästaren. Snälla polismästaren, gör inte. Nej! Nu jävlar! Akta, Viktor! Nej, Viktor! För fan, Viktor! Vad? Ja, nu gjorde du så att väggen ja, inte... Ja, ni mördar mig ju! Väggen är allt annat än sönder. Alltså, Viktor, ta bort dig själv där. Ta bort! Viktor, den här är svår att bära upp. Vi måste hjälpas åt. Kom igen. Alltså, det är knappt att alltså, det går. Alltså, grabbar, förlåt. Viktor, där är... Ja, där, väggen gick sönder. Ja, ah, okej. Okay. Nice. Snyggt, snyggt, snyggt! Shit, den här banan tar verkligen aldrig slut. Jag åker uppåt. Grattis, Viktor. Thank you. Såklart. Och nu kommer jag bara höja upp hissen halvvägs. Mm. För jag tror att det kanske räcker. Då kommer jag också upp. Men höj upp. Ja, men jag försöker ta tag i hissknappen. Men gud. Nu. Så. Sådär. Du borde kunna... Tror du? Ja, okay. Det där fixar du. Jajamän. Jag tror vi ska dra bort den här balken, men den sitter fast. Tillsammans. Så, nu. Ah, så. Ja! Bam. Nej, åh! Det är någon grej här som vi kan svinga oss i, I guess. Kasta ner balken här på glaset. Ja, smart. Ah. Of course. Kom igen, ta med dina äckliga tassar. Tack. Men vad fan då? Du svingade då? I vägen. Ja, nu. Okej, okay, Viktor svingar in där. Jag ska... Åh! Ja! Nu är ny man här. Jajamän. Slå sönder låset, Viktor. Slå sönder låset. Det borde gå. Vänta, vart han fick glaslåset. Hur då? Jag slog sönder det. Jaha, men öppna dörren då. Ja, nu. Så. De här borde gå och slita loss, tror jag. Nej, jag tror att vi ska lägga plankan mellan så att vi kan gå. Gå plankan. Gå plankan. Joel, jag håller det i handen. Ja, tack, jag behöver. Viktor, hörni, det är som i Robinson. Hörni, det är som i Robinson. Ja. Plankan, jag blir exalterad. Ska inte plankan vara uppe? Jo, men jag är exalterad. Kolla här, Pog! Jag ska vara också i jävlar, nej, ja! Joel, nej, Joel! Det är Paul! Ja. Använd katapulten! Okej, det är dags för mig att show my worth. Joel, du är polisen, du ska vara van med att hantera vapen. Ja, alla backar! Joel, det finns en brottsling i din närhet. Nej. Jag ska använda vapnet! Nej, Emil, backa från mig! Det är min tur, Joel! Fan, får vi in den? Jag är redo att få en sten på Pog. Mig. Gör Pog då. Jag ska åka katapulten, jag skiter i det där vapnet. Jag är i katapulten. Emil, jag kommer lägga ner en sten i den också. Yeah. I'm ready for lift off. Ja, nu kör vi. Oh!
För långt. Nej. Alldeles för långt. Och stenen. Den flög över. Vi tar den andra vägen. Kolla, här är jag och min hund ute och går. Det här är sista ni ser mig. Ni kommer fly här. Jag kommer gå här. Victor, pog, pog, poggar han. Hej då. Förföljer ni mig eller? Ja. Men jag skulle lämna er nu. Pog. Aj, dum hund. Jag inte lämna mig. Jag är inte sjuk. Det är hemt rum. Hemt rum. Pog. I Pogstream. Varför tar allting så ofantligt lång tid för er? Oss. Ja, för er. Vi speedrunner det här spelet. Vi ligger fan 10 minuter före världsrekordet. Jag poggar det här spelet. Du poggar det här spelet. Ja. Inte en chans. Alltså, ser ni vad som händer? Ni drar mig och jag drar. Ni använder mig som en sorts köttstycke. Okej, först den upp på taket är Pog. Ja, jag är upp på taket. Pog. Det här är Pog. Jävlar, såg ni det där hoppet i chatten? Det var fan Pog. Pog! Hör Pog! Du är inte så Pog. Jag är Pog-hunden. Jag är resten av hunden Pog. Och nu ska jag pogga här. Nej men alltså, vad fan? Hej och välkomna till Pog-streamen. Nu händer det. För Pog! Pog! Nej! För Pog, Joel. För Pog! Jag är väldigt sumba. Fortsätt nu. Han poggar. Pog! Ja! Pog! Pog! Han poggar. Nej! Nej men vad gör du? Vad nej, gör du? Nej! Vad gör du? Nej! Jag rymmer nu. Hej då. Vi måste jobba tillsammans. Hunden har flytt. Vi måste komma ikapp hunden och avrätta den. Ja. Alltså, så fort vi kommer kom. Varför jag kan prata? Nej! Jag ramlar ner. Så fort nej! Vi kommer ha kontakt med dig, Victor, då kommer vi att avrätta dig. Tjena, här är jag. Nej! Nej, han är tillbaka. Kom med mig här. Ja. Avrätta mig. Du är inte hemma i den här världen. Nej! Ja, så. Bra. Han dog. Han är död. Ja! Ja! Alltså, det här. Nu är det Pog på riktigt. Okej, men Joel, vem av oss kommer klara det först? Jag måste fly från honom. Jag är livrädd för den här polisen. Åh, jäklar. Nej! Åh, vad kan jag? Joel, snälla Joel! Snälla Joel! Släpp mig! Snälla Joel! Släpp upp mig, Joel! Släpp mig! Joel, du... Släpp! Åh! Länge jag ramlade ner och dog. Ja! Jag är upp. Jag är uppe! Jag är uppe! Ja, jag har savat. Jag har savat. Nu kan ni dö, så kommer vi fram. Okej, jag dör. Jag vill hej Emil. Ja, nice. Ja, det var det. Nice. Nu nice. Kommer vi vidare med dig här uppe. Jag går in i huset. Det är rätt fint hus. Det var jävligt bra inrätt, annars vet jag inte riktigt. Vi ska rulla ner med den här rulltunnan ju precis. Ja, vi ska rulla ner här. Jag är på andra sidan. Va? Och här kommer den. Och jag med. Undrar för att vi ska ha med oss tunnan för att vi ska kunna komma upp för det här så. Kom igen nu. Nej. Men okay. Åh, vi måste rulla ner den. Så rullar den. Okej. Okay. Är ni med då? Ja. Har ni den? Jag har den. Okej, så nu lägger jag den här. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Nej. Så. Jag såg knuffen gå tung mot väggen här så det är bara... Ja, nej, men Pog! Pog! Ja, snyggt! Nej. Snälla gud! Jag får ju hoppa så du kan... Nej. Okej, vi får... Nej, men åh, nej! Det här spelet känns som det handlar mycket om teamwork, men vi fuckar upp det för att vi vill ju bara liksom få all ära själv. Ja, exakt. Ja. Vi vill komma först. Nej! Nej! Åh! Nej! Ta den, Victor! Det är lugnt! Nu står det nu. Okej, alla backar. Låt mig, Joel. Nej, Joel! Nej! Nu hade ju ni ner tunnan där. Nej, är det sant? Du hade ner den, Joel. Du välte den och satte den. Ja, men varför höll ni inte i den? För att du välte den. Vi fick ju inte ens vara i närheten. Du blev ju arg. Okej, nu kommer en ny. Vi har den! Vi reser upp den. Och sen så står någon och håller... Står två och håller i den. Okej? Okej. Alltså, det är verkligen... Ja. Alltså, ni kan inte... Ni måste vara först. Åh, nej, Emil! Ja, men jag försöker. Jag håller ju i den! Så, nu. Okej, okay, nu står den still. Okej, okay, gör det, Emil. Hoppa! Pog! Du vet, Emil. Ha! Ja! Vad ska jag nu då? Nej. Fan också, Emil. Jag ramlar ner. Du måste fixa det här nu. Det här kommer vara riktigt svårt. Oh my god, kom igen. Ja, där är du. Emil, tänk att du är Batman i The Dark Knight Rises. Okej. Okay. The child did it! The child! Ja! Oh. Ja! Ja! Nej! Emil, vad fan. Är jag ledsen, Emil? Nej! Victor, håll i den där nu. Ja. Ja! Bra. Är ni också på väg upp nu? Ja, jag är bakom dig. Oh my god, det här är så intens. Okay. Eller så hoppar det bara rakt in i... I fönstret. In i fönstret. Oh my god. Ja, jag är med det. Nej. Det är lugnt, jag kommer in. Okej, vänta, jag är här. Kom igen, Husse! Kom igen! Husse! Ja! Emil, hunden är här! Hunden är här! Men det här känns som en hemlig väg. Jag tar hemlig väg. Pog. Här är något... Nej, här är något vev. Jag tror att det är något som händer här borta där jag är. Nej, det här vet du det...
stängsel åker upp. Åker upp. Ja, den är max nere nu tror jag. Jag är på väg upp för här någonstans. Finns det någon sån här linbana här typ? Okej nu. Oi! Funkar det? Jäklar! Ja! Släpp inte Emil! Släpp inte! Nu kanske du ska släppa. Okej, då kan jag hoppa ner här. Det finns ju en ingång där borta där vi var. Victor öppnar den ju. Ja, det öppnar jag. Jag går igenom den dörren. Ja, det är saving i alla fall. Ja. Vi kommer Emil! Vi kommer! Vänta, jag tror jag vet vad jag ska göra här. Kom igen då! Kom igen, sista rycket nu! Aj! Ja! Nej! Han offrade sig. Okej, okay, du svingar i den. Jag tror att du ska runt platån där. Nu nej. Har jag min chans. Jag nej. Min chans. Hallå, du kommer hunden, tillbaka. Hunden, du kommer tillbaka. Tillbaka. Man får inte ha hund okopplat här, Viktor. Jag har min chans att fly. Nej! Nej, oh my god, du fuckar upp spelet. Det kommer gå sönder. Jag kommer aldrig tillåta dig att fly. Du är min hund. Nej, jag är min egen hund. Jag köpte dig på hunddagiset. Nej, nej. Nej! Nej! Jag är fri hund. Hunden är enkelt fri. Ingenting kan gå... nej! Är du inte en jävla hund? Nej! Jag var fri! Trodde du seriöst att du kunde fly från mig va? Fan! Det är jag som är i husse! Nej! Jag sparterar hunden! Jag har bara ett alternativ! Nej! Nej! Oj jävlar! Nej! Vad som händer? Där är hunden! Åh! Nej! Fri hund! Nej! Vart ska vi? Jag vet! Jag är på gården! Jag är på gården! Är du på gården? Jag är på gården! Min gård! Jag visste att du skulle komma till det här. Mästaren mördes hunden. Okej, kom här. Du ska avrättas, Mark! Släpp mig! Nej! Jag har alltid varit en bra husse! Släpp! Men, I guess att vi ska, upp, vi ska upp här borta. Upp på kullen, ja. Va? Mm. Hunden, hitåt. Ja. Tror vi ska göra en katapult eller liksom som en bro upp typ? Ja, det är nog en bro mer va? Sådär då. Och nu, upp med den. Sådär då. Nu. Så. Nu! Ja! Kom igen. Yes! Jag klarade det! Vad finns här uppe? Det kanske finns någonting här under. Här finns ett hål. Jag hoppar ner i hålet. Hejdå. Hejdå. Vi hoppar efter då. Jag vet inte vart det är just nu. Jäklar. Vart ska vi? Jag vet inte. Du kanske ska bara klättra runt där. Här är en stenbumling. Nu kommer den. Jadå. Wow. Nice. Det är nästan en den här delen blir nästan så här förvirrande. Ja, det har varit så märkligt här ju. Emil, vi ska hitåt nu. Jag är fortfarande här inne. Ja, men alltså du kan vända dig bakåt bara. Vi ska hit. Ja, men jag måste upp. Nej, du behöver inte gå upp. Hjälp! Han har vält en pelare. Okej, där. Nu finns pelare här nere också. Så nu är det bara rakt fram. Nu kan ni gå på marken. Okej, ännu en katapult. Yes. Ja, det är bra. Gräva taget. Ja! Snyggt! Oj! Nej, man måste katapulta igen. Nu måste vi träffa rätt också, för katapulten går att dra. Jag kan bara sikta liksom. Ja, den går att dra bakåt i alla fall. Kom igen, jag är bara en hund, så ni kan inte ha så höga krav på mig. Okay, jag tror att den är sned, vi testar. Okej. Okay. 3. Åh! Tänkte räkna ner. Den var sned. Men kan du... Kan du klättra ner till det här hålet, Emil? Nej, veva. Så, nu Emil, nu är den inte lika sned längre. Okej. Okay. Så där då. Känns nu måste den fan vara rak. Okej, okay, jag skickar iväg dig. 3, 2, 1. Kom igen nu. Kom igen. Ja. Nu. Nej. Ja, de gör det inte lätt för en. Okej. Okej, okay, kom igen nu. Kom igen. Kom in där igen, Emil, kan du komma in? Ja, du kan komma in. Kanske. Kan fan fixa det. Ja. Kom igen Emil. Kom igen! Ja! Jag är inne! Vi är vid målet! Fuck you! Vi är jag drar! Målet. Nej, Emil! Vad hände? Ja! Vi klarade det!